Idag på eftermiddagen var det återigen dags att dela ut medel ur Mattias Bissen Larssons insamlingsfond till förmån för forskningen och förståelsen kring hjärnans alla sjukdomar och skador. Den fond som bildades 2014 i spåren av Mattias Bissen Larssons massiva hjärnblödning 2010 och hans långa och mödosamma väg tillbaka. Tre framstående hjärnforskare från Uppsala, Anja Smits, Claes Kullander och Janet Cunningham, fick vardera ta emot en prischeck på 250 000 kronor vid en ceremoni i rådhuset i Köping. Ja, Anja Smits är professor i neurologi vid Uppsala universitet, men arbetar numera även vid Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Och hennes forskning handlar om nya metoder för att studera tumörinfiltration vid gliom. Jag sysslar med forskning kring patienter med hjärntumör och jag är neurolog och jobbar med så kallad translationell forskning där vi samlar stora patientgrupper, så stora som möjligt, och kopplar kliniska data från patienter med saker som vi kan mäta i blod och kan hitta i tumörerna. Så att man använder olika ingredienser för att få svar på frågor som dyker upp i den kliniska vardagen. Vi vill visa att vi även samlar in till cancerforskningen. Jag tycker väldigt många är drabbade av, och pengar behövs i cancerforskningen. Hennes ansökan var exakt att våra pengar kunde göra nytta och göra skillnad just i hennes forskning och göra nytta för personer som är drabbade. Så det var ett ganska enkelt val faktiskt. Claes Kullander, även han verksam i Uppsala vid institutionen för neurovetenskap och vars forskning är inriktad på minnet och dess olika funktioner och motverkan av minnesförlust vid demens. Vi tittar ju på neuronala nätverk i hjärnan, hur de funkar, hur nervcellerna skapar våra beteenden. Det är kortfattat det vi gör. Det är också otroligt vanlig demens och Alzheimers. Jag har min farfar som gick bort i Alzheimers och även den ansökningen att de här pengarna skulle göra skillnad. Och den är ju en otroligt vanlig sjukdom, hjärnsjukdom, demens och Alzheimers. Så att vi skulle ge till Alzheimers demens, det bestämde vi ju ganska tidigt. Den tredje att erhålla medel ur fonden var Janet Cunningham. Och hennes presentation och metaforer om hur hjärnans signalsystem och kroppens kommunikation kan liknas med växter och traditionellt trädgårdsarbete var både underhållande och fascinerande. Vi tittar på hur immunsystemet och hjärnan interagerar för orsakerna bakom svår psykisk ohälsa. Vi har identifierat möjliga orsaker bakom en smågrupp av psykisk ohälsa som vi skulle vilja gärna behandla med medel som dämpar immunsystemet. Psykisk ohälsa är ju tyvärr väldigt vanligt och det är fortfarande väldigt tabu att prata om det. Hon kommer ju jobba och forska kring det också. De här pengarna kommer göra skillnad och det är ju det som känns i mitt hjärta att det gör skillnad direkt. Medlen ur fonden som forskarna nu får ta del av är i princip redan öronmärkta. Det kommer att användas till att avlöna en av våra yngre medarbetare som har utarbetat en ny teknik, kan man säga. En ny teknik som är en förlängning av den radiologiska tekniken att hitta tumörerna i hjärnan. Vi kommer att använda dem för att försöka förstå hur minnets kretsar fungerar för att kunna förbättra eller hantera minne då, speciellt då när man har åkommor som påverkar minnet som Alzheimers eller åldersdemens. Det är ett speciellt pris det här, för det är så många frivilliga, det är så många ideella insatser, människor som jobbar hårt för det här. Så det känns extra glädjande att få förtroendet då, att hantera de här medlen. Ja, det är klart man blir väldigt glad men också lättad, för vi letade just nu pengar för att finansiera en behandlingsstudie, så det kom i helt rätt tid för oss i alla fall.